Hörrni, är det någon som har sett min t-shirt här? Vad står det på den? Björn Karlberg Productions. Alltså, jag får bara säga en sak. När jag började sådär, jag var tonåring, så stod jag fast i kylen. Som kanske någon gör här. Nej, kanske inte egentligen tittar här. Men ja, jag såg i alla fall fast kyla framför det här bandet i tonåren. Och jag blev helt arg när den här killen, sångaren Ebbot, gick förbi på stan. Det var liksom helt osärligt. Jag tänkte bara, ja, det här var en av de där låtarna som jag skrev med hes till. Den heter Golden Age och Gud önskar att Ebbot Lund var här. Och man fick önska vad man ville. Gud, på något sätt så hittade Ebbot. Jag tyckte hittade honom.